zu der Jürgen Schneider. Ja, på väg till gymmet. På väg till gymmet just nu, ska träna. Yes. Så jag tänkte filma på gymmet, men alltså problemet är att jag inte, eller jag får filma på gymmet, men vad heter det? Det finns ingen bra plats att ställa kameran. Så jag vet inte, jag ska hitta på någonting hur jag, vart jag kan ställa kameran, för jag får inte filma andra, jag får filma bara mig själv. Och så, vad heter det, och då måste jag hitta någon bra plats och ställa kameran för att synas. Fan alltså, det spelar ingen roll vart jag ställer kameran, då jag syns inte. Så det suger som fan, men jag ska kanske köpa eller skaffa en stativ. En bra stativ. Då det kanske kommer gå. Så, yes. Som sagt, jag är på väg till gymmet. Yes. Så ser det ut här. De bygger. Överallt. Bygger. Nu ska jag gå igenom kvarnen. Kolla lite vad som händer där. Det är i alla fall på väg till gymmet. Så varför inte? Idag är bra väder tycker jag, så det är plus 8 ungefär. Det är inte ens kallt. Yes. Så nu är jag inne på kvarnen. Inne på kvarnen. Ska vi se hur det ser ut. De har öppnat en ny café. Här är det restaurang eller vad det är för något. Blommor. Alltså. Yes. Så ser det ut. Så ser det ut, det ny café här. Systembolaget. Apotek. Det blir mörkt ganska fort nu för tiden. Olika butiker som finns här. Yes. All I wanna do is
Just nu. Skönt att vara hemma. Vila lite. Har tränat. Skön pass var det. Så yes. Så hoppas att ni mår bra. Så ses vi i nästa video. Peace.